Hej, jag heter Johan Falk. Jag är mattelärare på Sollentuna i Rudbeck. Men på Rudbeck i Sollentuna. Jag tänkte göra en kort video som visar hur du jobbar med uppgifter på Khan Academy. Den här sajten för att lära sig matte och massa andra saker. Du går till khanacademy.org och du loggar in så som du kunde se i förra videon. Och så finns det massor med videor och grejer att kolla på här. Men det jag tänkte prata om är det som heter Practice här. Här finns det övningsuppgifter för matte. Automatskapade övningsuppgifter. Typiskt bra grejer. Din lärare har förmodligen gett dig en lista med matteuppgifter som han eller hon tycker är bra att jobba med. Om du går här ut till vänster och börjar skriva någonting, till exempel adding negative numbers till exempel. Den här kanske din lärare tycker att du ska träna på. Då kan du klicka här eller du kan klicka här. Så kommer vi hit. Och nu har jag redan gjort några uppgifter här. Det kan vi se här ute. Man får 8 stycken kort med uppgifter. Och sen så, varje kort har en fråga. Här är -6 plus -7. Och då råkar jag veta att det är -13. Vi kan göra så här. Om jag inte vet hur jag ska lösa den här, då kan jag göra två saker. Antingen klicka på video här nere, så får jag upp en video som förklarar lite grann hur det här går till. På engelska. Eller så klickar jag på I'd like a hint. Då får jag en ledtråd. Förenklar de -6 plus -7 till -6 -7. Okej. Okay. Kan man få fler ledtrådar. Börja på -6. Backa 7 steg. Så jag tänker, ja men då är det här -13. Skriver in det. -13. Check answer. Japp. Det var rätt. Har jag tagit någon ledtråd eller svarat fel först, så får jag bara 2 löv. Istället för 3. 3 stycken är det man vill ha. Vi ska se här. Klicka nästa fråga, så kommer jag göra här lite snabbt. -9 blir det här. Det här borde bli -7. Det här borde bli -17. Där, nu har jag tagit det 8:e kortet också i den här ögen. Då summerar Khan Academy hur det går för mig. Säger du har kommit så här långt, men du är inte klar ännu. Man blir klar, blir godkänd på en uppgift när man har tagit 10 frågor i rad. Utan att göra något fel eller fråga om någon ledtråd. Jag säger nu har du 4 stycken. Jag har 4 stycken i rad. Det var lite konstigt. Det ser ut som 3 här. Ja. Nej, vänta. Det längsta jag har haft är 4 stycken. Det hade jag här i början. Ska vi se vad det här. Nej, det här är för att jag har svarat snabbt. Okej. Ja, då kan jag fortsätta. Ge mig en annan hög med frågor. Ska vi se hur det ser ut när man klarar det här då. -3. Nu ska jag hålla tungan rätt i mun. Du duger inte att göra fel på de här uppgifterna. Nu är det folk som tittar på. 5, -7, 5 och... Jaha, nu händer grejer. Nu har jag svarat på ett antal frågor så pass snabbt att jag fick en medalj för det. Det finns massa sådana här bonusar man kan få på Khan Academy. De är inte så viktiga egentligen. Det är mycket viktigare att man svarar rätt på frågor än att man gör det snabbt. Du kan få bonusar för att göra det snabbt, men om du inte svarar rätt så kommer du hålla på i evigheter innan du är klar med den här. Nu kan vi se, det här blir 3. Då har jag tagit de här 8 i rad och sen var det 3 eller 4. Jag hade helt rätt innan det, så nu har jag definitivt tagit 10 i rad. Då borde jag bli godkänd här. Jajamän, då blir den här full, blå. Och han säger, nice work, you're ready to move on. Klicka på den gröna här så ger Khan Academy en annan uppgift som du tycker är lämplig för mig att välja. Det är inte säkert att den passar med vad din lärare tycker, så jag rekommenderar att du går tillbaka till practice här. Där. Kan vi se här ute på den här stora stjärnkartan som har blivit fylld. En fin gul stjärna. Om en vecka eller så, eller när, om jag gör den här och svarar fel på frågor, så kommer den markeras för review på Khan Academy. Det betyder att de tycker att du kan nog det här, men du behöver repetera lite. Då kommer den se ut så här istället. Här kan man leta runt, man kan zooma ut och se att det finns jättemycket grejer som man kan jobba med. Det är typ det. Det viktiga är att sätt 10 uppgifter i rad som, utan att ta någon ledtråd eller svara fel. Då blir det godkänd. Och det kräver att du ibland att du dubbelkollar att du har gjort rätt och sånt där. Du kommer att bli frustrerad ett antal gånger på Khan Academy. För att liksom, du måste börja om när du har gjort något litet slarvfel och sådär. Ingen kul, men sånt är läget. Ja, förhoppningsvis blir man bättre på matte och säkrare på att räkna.
Det är det som är grejen med det. Det var det. Vi ses i nästa video. Där ska jag visa lite grann hur du kan kolla hur det går för dig på Khan Academy och ta reda på lite statistik och sånt där.